Det är kul med gamla flygplan. Jag har alltid tyckt om historien runt det här. Och här har vi ju gått om utvecklingsstegen från 1917 och fram till relativt moderna saker. Vid långtidsparkeringen Alfa vid Arlanda flygplats ligger något som många flygresenärer kanske missar. Civilflygsamlingarna samlar ett stort antal flygplan från olika tidsepoker. Det äldsta flygplanet heter Albatros och är från 1917. Det är ju ett 100 år gammalt flygplan som vi håller på att bygga upp från som ett gammalt vrak. Och vi har också gamla ritningar från 1910-talet. Albatros har en brokig historia. Bland annat har den tjänstgjort som vindmaskin hos Svensk Filmindustri som plockade isär flygplanet för syftet. Det var väl ett vanligt flygplan då på runt 1915 och så vidare, några år framåt. Och den har använts både civilt och militärt. Militärerna, det var ju mest som spaningsplan de hade i förarna och spanare som satt där och spanade på fiendens aktiviteter. I civilflygsamlingarna finns både hemmabyggen och rariteter men också passagerarflygplan. Här finns nospartiet till Dana Viking, det flygplan som störtade i Gottröra norr om Arlanda 1991. Om man nu ska prata om ett bra haveri så var det ett bra haveri. Jag menar, det är en stor tung flygmaskin som blir av med dragkraften från bägge motorerna. Och man klarar den här landningen på det här gärdet med utan att någon dör, det är ju helt fantastiskt. Det finns en allvarligt skadad som sitter i rullstol idag. I övrigt så är det ju folk som har klarat det här alldeles utmärkt. Det är faktiskt rätt imponerande det också. Civilflygsamlingarna har tidigare tillhört Trafikverket, men ingår sedan 2018 i Statens maritima museer. Tillsammans med Sjöhistoriska museet och Vasamuseet i Stockholm, Marinmuseum i Karlskrona, Väghistoriska samlingarna utanför Eskilstuna och Järnvägsmuseet i Gävle. Till skillnad från myndighetens museer så drivs civilflygsamlingarna av ideella krafter. För oss är det ovärderligt att vi har ett samarbete med ideella krafter runt om i landet. Och i det här specifika fallet när det gäller Arlanda och den civilflygsamling som finns här så är det av största vikt för att vi ska klara av att tillgängliggöra samlingen idag. Det är ju så att vi har ett uppdrag att bygga kunskap kring alla våra samlingsområden och flygområdet är ju ett av dem, det flyghistoriska området. Och för oss är det naturligtvis viktigt att också över tid se över hur vi kan jobba med forskningsrelaterade frågor kopplat till just den här samlingen. Det finns gott om kopplingar mellan flyghistoria och sjöfartshistoria. Flygbåten Beda är en av dem. Beda, det är ett unikum. Det finns inga andra exemplar av just den här typen, utan det är då ett hembygge. Och den är då konstruerad och tillverkad och flugen av en och samma person, Erland Nilsson. Och Beda gjorde sin första flygning 1954. Sverige är ju ett land rikt på sjöar. Vi har 90 000 sjöar i vårt land. Och de är då tillgängliga som flygfält för sjöflygplan. Så en flygbåt, det är egentligen det optimala färdsättet. Douglas Skyraider byggdes för hangarfartygsbasering. Den första versionen egentligen som attackflygplan. Det här är radarspaningsversionen. Vingarna är uppfällbara av det skälet att på ett hangarfartyg så måste du få plats i hangaren som ligger under landningsdäcket och serva flygplan. Så att de fick inte ta så mycket plats, därför viker man upp vingarna. Det är faktiskt rätt häftigt att se. När jag började på Bromma 1967, då kom de där intaxande efter att ha flygit och så åkte vingarna upp och så svängde de runt och stannade. Jag tyckte man var rätt häftigt. Det är trots allt lite över 3000 hästkrafter fram i nosen också, så att det var kraftfullt. Det här är en del av det svenska kulturarvet och det är någonting som är mycket, mycket väl värt att ta vara på och bevara, vårda och visa för kommande generationer.